Elisabeth Emily Josefin Ekdahl. Jag, Elisabeth Emily Josefin Ekdahl. Tage dig Olof Henrik Edvard Bergelius. Tage dig Olof Henrik Edvard Bergelius. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och kust. Att älska dig i nöd och kust. Thank you.
mörkret så är du farlig. Du rör på förfärliga tankar. Det är nästan plågsamt att vara i din närhet. Kanske är vi samma person. Kanske har vi inga gränser. Kanske flyter jag genom varandra. Strömmar genom varandra. Ogränsat och stora. Och han ska bliva lika vild och snabb. Hans hand ska vara mot var hans hand. Var hans hand. Slipper du inte?